Det ska bli roligt. Jag har ju haft flera föreläsningar tidigare i Stockholm, men aldrig någon som har varit helt öppen för allmänheten. Så att det blir spännande, just att familj och lite kompisar och så där kommer. Det blir lite annorlunda på så sätt. Men, så att det är väl lite nervöst på ett lite annat sätt. Så, just att man ska blanda sina roller lite. Jag heter Susanna Sedqvist. Jag är lärare och musiker och jag arbetar också med dyslexi på olika sätt. Jag föreläser i ämnet sedan några år tillbaka. Och en bakgrund till det är dels att jag skrev min examensuppsats på Musikhögskolan i ämnet dyslexi och musik. Men sen att jag själv också har dyslexi. Som musiklärare så ser ju ens arbetsdag ofta väldigt varierad ut. Man träffar olika elever i olika åldrar blandat. Jag har ibland träffat elever när jag frågar om dem vad dyslexi är, så har man ibland fått svaret att ja, det är väl någon typ av sjukdom som de tror att de har. Och då blir det jättesvårt att få någon typ av korrekt självbild om hur man funkar. Det är väldigt centralt för mig att vi är olika och att alla elever är olika varandra och att man lär sig på olika sätt och så vidare. Det som skiljer mig ifrån andra som föreläser om dyslexi är väl dels att jag har ganska många olika perspektiv. Dels att jag är dyslektiker själv, men sen också att jag är lärare och har skrivit uppsats och har försökt ta reda på mycket forskning kring det här. Så att jag har liksom lite olika perspektiv samtidigt. Sen att jag pratar om dyslexi och musik. Det är inte en sån vanlig kombination hur dyslexin inverkar på musikens område. Det som kan vara svårt kan man väl väldigt kortfattat säga är notläsningen. De positiva delarna är ofta att många är väldigt duktiga på att spela på gehör och improvisation och det här musikaliska uttrycket. Så att man blir absolut inte mindre musikalisk på något sätt med dyslexi, utan det som det kan inverka på, det är hur man lär sig musiken bäst. Sen har jag ibland fått också en del kritik, vad jag har fått höra från andra sådär, just om att det anses väl i Sverige vara lite kontroversiellt att just prata så här brett om dyslexi, om att det även finns positiva saker med det. Här har man ofta varit väldigt fokuserad på problematiken. Jag ska föreläsa i Katasalen klockan 6 från Dyslexiförbundet, den dyslexiserien där. Så dit upp. Så öppnar jag, eller är det... Ja, det var låst där såg jag nu. Ja, men det ska vara låst. Ja, bra. Men precis innan så brukar det ofta vara lite teknikfix. Sådär. Man ska kolla att ljudet, jag spelar upp en del ljudklipp. Så att man ska ju se att ljudet är igång och på en bra volym. Jag börjar hela föreläsningen med att läsa ett stycke. Så då ska man se att den boken som jag brukar använda där och den texten är på plats. Och så. Man kan se till att man har någon klocka någonstans så man har lite koll på tiden. Annars så brukar jag hålla längre föreläsningar. Ja, hej, Susanna heter jag. Jag ska föreläsa i Katasalen om ett litet tag. Och skulle jättegärna få hjälp med att koppla in ljud och sådär. Ja, vi har haft henne förut några gånger och varit väldigt nöjda med hennes föreläsning och det är en väldigt positiv föreläsning som liksom ger hopp och inte enbart att det finns massa problem och sånt, utan det finns även goda möjligheter om man får förutsättningar och så. Då får jag tacka för mig och då lämnar jag över till Susanna. Flickan gick ibland till det svarta pianot. Hon spelade med i musiken. Barna i Bullerbysången tyckte hon om att spela. Mm. Det här är personer som sägs vara dyslektiker eller har varit dyslektiker då de levde. Så stort tack för mig, helt enkelt.
Men det känns bra. Jag var inte så nervös. Jag kände mig inte så nervös när jag körde heller. Så det känns bra. Sen är det här första öppna föreläsningen som jag har i Stockholm. Jag har haft flera här tidigare, men det har ju varit sammanhang där man... Ja, slutna sällskap. Så nu hade man ju lite familj här och lite kompisar och sådär. Så att det var en liten annan nervositet innan, tyckte jag. Men det kändes bra. Här ändå. Mm.